Hej och välkomna tillbaka till en video. Den här videon behöver nog lite så här inside information, nej vad säger man? Bakgrundsinformation typ, alltså så här, jag behöver förklara lite. Dels kan jag säga att jag är inte på topp just nu för att jag har så fruktansvärt ont i min mage. Ni som vet har jag problem med mina tarmar och IBS och massa grejer. Så att jag har legat i soffan nu på vänster sida i fosterställning ett tag för att jag inte kunde stå upp. Jag får så, då är det enda som funkar för mig är att lägga på vänster sida. Och så, så att jag har väldigt ont i magen fortfarande, men det är lite bättre. Och jag var tvungen att gå upp i soffan för jag hade tvätttid, så jag har precis lagt i tvätt. Så att nu medan de första maskinerna är igång så tänkte jag försöka hinna spela in den här videon. För jag orkar inte förklara varför det inte kommer videos, men ni som vet, alltså jag har ju redan sagt det, jag jobbar liksom om dagarna. Jag har inte tid eller ork eller någonting, jag har mitt mående trots att jag jobbar, alltså jag har inte tid eller ork. Men jag vill ju spela in videos, jag vill det, men jag hinner inte och jag orkar inte och det går, alltså jag gör det bäst helt enkelt. Yes. Och den här videon, ni har ju säkert redan sett titeln, eller ja, titeln. Så ni vet vad det handlar om. Och den här videon, det jag skulle säga typ bakgrundsinformation-ish så, det är att jag har tänkt spela in den här videon säkert något år. Men så har jag hela tiden tänkt så här: nej, men eftersom det är lite, inte större grej, men alltså en sån här sak jag inte bara vill säga i förbifarten sådär. Då har jag tänkt att nej, jag gör det när jag får 500 prenumeranter. Nej, jag gör det när jag får 1000 prenumeranter. Nej, jag gör det när jag får 2000. Alltså, du vet såhär, jag har tänkt att jag ska göra den här videon när jag fått ett visst antal prenumeranter. Vilket är jättelöjligt, för att även jag har fått fler prenumeranter, vilket jag tackar för. Samtidigt, så det här är inte mitt jobb. Jag har ett jobb, det här är bara min hobby, vilket jag inte har så mycket tid eller ork för just nu. Och därför kommer det inte upp så mycket videos, och därför såklart så ökar inte prenumeranter och så. Så jag tänkte så här, egentligen, varför ska jag vänta bara för... Alltså nej, jag kände bara så här, nej, skitsamma hur mycket prenumeranter jag har. Alltså, jag vet inte varför jag skulle vänta på ett visst antal för att göra den här videon, jag vet inte. Och så började jag spela in en video, så jag bara, nej, vi tar det här nu. Ni som faktiskt är gamla hedliga followers, nej, men alltså ni som faktiskt följer mig och kollar min kanal, ni... får ta del av det här, helt enkelt. Och skriv gärna om ni såg till slutet, bara för att jag skulle gärna vilja veta det, för att yes. Jo, ja, så när jag läste titeln så ska jag berätta om min abort. Och det var, jag var tvungen att leta upp mina gamla almanackor, kalendrar, almanackor. Så det här är min, för att jag kommer inte ens ihåg vilket år det här var, för det var väldigt länge sedan. Som sagt, jag har tänkt berätta i flera år, men så har jag skjutit upp det och hit och dit. Sen bara, nej, ja ni vet. Men då, så jag vet inte ens vilket år det här var, så jag var tvungen att gå tillbaka i min almanacka och leta upp det. Och då är det alltså november 2015 som det inträffade. Och ja, helt enkelt, som ni säkert förstått, så blev jag gravid. Jag blev gravid trots att jag hade kopparspiral, vilket är väldigt, alltså det är en av de säkraste preventivmedlen. Jag kommer inte ihåg exakt så här, men det var någonting, för att jag vill ta det från början. Jag kände ett tag att jag mådde väldigt illa, alltså så här, inte att jag mådde illa hela tiden, utan det kunde bli så här helt plötsligt, jag bara, gud, jag måste spy. Och sen lugnade det ner sig. Och sen kunde det bli igen liksom så här, oj, jag måste spy. Nej, det lugnade ner sig. Sen reagerade jag på dofter. Alltså så här, när jag var nere på stan, det här var ju långt innan corona och allt det här. Då liksom när man går förbi något typ bageri där det ska lukta gott, eller typ en pizzeria eller vad som helst där det luktar mat. Annars brukar det vara så här, man kan tycka det luktar gott eller liksom reagera inte så mycket. Men jag mådde så illa. Jag behövde, alltså det blev liksom så här, jag behöver spy, kändes det. Jag gjorde ju aldrig det, men jag började må väldigt illa när jag kände det lukter. Alltså det blev väldigt påtagligt så. Och ja, och det har jag ju inte annars, men då blev det liksom, ja, men jag vet att jag gick förbi ett bageri där det luktade liksom bröd, och jag var så här, nej, fy fan vad det luktar. Alltså det, jag var så känslig mot lukter. Och sen som sagt det här att jag fick så här, oh, jag måste spy, sen lugnade det ner sig, oh, jag måste spy, när det lugnade ner sig, alltså jag mådde illa. Och sen så också, som jag märkt så här i efterhand när jag reflekterar, jag var så sjukt sugen på räkor hela tiden. Alltså så här, räkor, skaldjur, skagenröra, så. Och jag pratade med min mamma om det här, och hon var ju likadan, både när hon skulle få mig och min syster, så var hon också väldigt så här, alltså hon
åt liksom räkor, alltså så här räkor i spad, ja men så där. Hon kunde liksom köpa räkor och bara sitta och äta liksom som frukost. Det var så här, hon var väldigt så här skaldjur, räkor, fisk, allt sånt där. Och jag var ju lika där. Alltså jag var så, alltså det sa jag till Tobbe också. Alltså jag var så sugen på räkor. Han bara, men vi har ätit det liksom. Men jag var så här, räkor, skaldjur, skagen, allt med fisk liksom. Alltså så där var jag väldigt sugen på. Men annars var det här att jag mår illa och så. Sen också så här, jag har ju uppblåst mage jämt. Alltså i och med att jag har IBS som jag pratar om. Jag har väldigt ont i magen just nu. Men min mage är alltid alltså stor och liksom hård. Alltså det ser ut som jag är gravid fast jag inte är det nu liksom. För att den är så uppsvälld och liksom jag har så ont. Så att min mage är liksom som en ballong jämt liksom. Så att det är den alltid. Men det jag märkte var att jag inte kunde dra in den. Alltså annars kan man ju ändå röra på magen. Men det kunde jag inte på samma sätt. Alltså den, jag vet inte hur man ska förklara. Men det gick liksom inte att dra in magen även om man ville. Alltså såhär, ah, det var en konstig känsla. Men det var framförallt det här illamåendet. Och jag har ju inte varit gravid förut. Alltså det här var ju som sagt 2015. Och jag vet att jag, alltså jag har förträngt så mycket för det var väldigt länge sedan. Men jag vet att jag testade olika p-piller förut. Men mådde väl inte bra av det. Jag kommer inte ens ihåg det. Men det här var liksom, ja, första så. Skitsamma. I alla fall så tänkte jag, nej men jag måste ta ett graviditetstest. Och jag kommer som sagt inte ihåg, för det här var när jag fortfarande bodde hemma. Och ja, men det är ju flera år sedan nu, så jag har liksom förträngt, jag kommer inte ihåg så mycket. Men jag antar att jag tog det hemma då när jag var själv liksom. Och det visar positivt, ganska svagt men positivt. Och jag blev livrädd för att jag liksom, jag mådde illa och hade liksom symptom. Men jag trodde inte jag skulle vara gravid, för jag hade ju spiral. Jag hade kopparspiral i mig. Alltså såhär, och jag har inte känt någonting att den inte alltså sitter fel. Alltså det gjorde jag ju inte, men jag har inte känt av något så. Alltså såhär, jag var ju skyddad. Så jag bara, nej men det kan inte vara det. Men så visade det positivt. Men så var jag såhär, nej. Så att jag bröt ihop, fick panik. Sen så bokade jag en tid då till ungdomsmottagningen. Nu är jag för gammal för det, men ja, jag bokade en tid till ungdomsmottagningen för att prata om hur man ska liksom gå vidare. Alltså jag vill ju inte ha barn, det var därför jag var skyddad liksom. För att liksom, ja, hur man bokar och gör liksom abort så. Men också för att de behöver konstatera, alltså jag kommer inte ihåg så mycket, men man behöver konstatera att det liksom stämmer. Så jag vet att jag tror jag höll lite på det här, var lite såhär, nej men det kan inte stämma. Och så bokade jag tid där, och då gör de liksom, för att vara säkra liksom så. Så gjorde vi ett till test då, och jag var så här, snälla säg att jag bara har, alltså att det inte stämmer liksom, alltså såhär, jag, så. Och gjorde jag det, och när jag liksom, man får ju kissa och så ställer man in liksom muggen i ett skåp typ. Dels tyckte jag var skitjobbigt, för när man ska gå där med kissmugg och alla vet vad man ska göra typ, och så sitter det en massa ungdomar i väntrummet, det tyckte jag var skitjobbigt i alla fall. Nej men då i alla fall så, sen när jag kom in på hennes rum igen, barnmorskan då, så tar hon fram det, bara, det är väldigt tydligt liksom plustecken att du är gravid. Och då bara bröt jag ihop. Jag vet att jag började hyperventilera och blev jätteledsen och liksom såhär, hade jag velat haft barn och liksom planera för det här och liksom ville bli gravid, då är det klart att man skulle bli glad. Men jag ville ju inte bli med barn, alltså såhär, jag vill jättegärna ha barn som nu, jag är jättebebissugen. Men jag vill inte det än, för att jag mår inte så bra i mig själv så att jag kan ta hand om ett barn. Plus att det är liksom saker jag vill göra innan, alltså jag är inte redo för barn riktigt än. Och jag var verkligen inte det 2015, alltså jag mådde ju skitdåligt, jag var ju på psykakuten, nej det var kanske efter, ja skitsamma, men jag mådde ännu sämre än vad jag gör nu liksom då. Sjukskriven, alltså allt sånt där. Så att, nej men jag mådde inte bra liksom. Och då när det här kom, plus att jag var skyddad då, så att jag ska ju inte kunna bli gravid då. I alla fall så, ja, konstaterade att jag är gravid. Och jag för mig att de gjorde någon undersökning, men det kanske inte var i samband med det. Det kan ha varit tidigare också, jag kommer inte ihåg. I alla fall, jag blev jätteledsen. Skriver till Tobbe, ringer mamma och liksom, för då jobbade hon, ja, nere på stan på ett ställe, det säger inte någonting, men i alla fall jag ringer henne och gråter. Hon bara, men gud vad har hänt, och liksom så här, jag mådde ju dåligt i mig själv liksom, alltså så. Så hon bara, men gud vad har hänt, och så jag bara, men, och så och hon bara, men ska jag möta dig någonstans och sådär. Och då, eller visste hon att jag var på ungdomsmottagningen? Jag vet inte, för jag vet i alla fall att jag möter upp henne i liksom, för hon jobbar, alltså det är liksom sjukgymnaster och sånt, men det är i ett rum, eller vad man ska säga, som en lägenhet, så att det är ett lägenhetshus. Så hon möter mig liksom i trapphuset, alltså i porten där.
Så möter hon upp mig precis när hon har slutat då. Så jag möter henne och bara börjar stört gråta. Hon bara, och jag, hon visste inte vad som hade hänt. Så att jag antar att jag kanske inte sa att jag skulle... Nej, jag tror jag höll allting hemligt för att jag inte visste om det var säkert. I alla fall så... Ja, men bryter jag ihop och hyperventilerar. Hon bara, men gud, vad har hänt? Och hon tänkte att det var mitt vanliga mående och liksom... något sånt där, vänner eller jag vet inte. Hon bara, men gud, vad har hänt liksom? Och liksom så här... Och så, jag vet att hon gissade så här, är det, har hon sagt något, har hon gjort något, är det, alltså gissade så där. Och jag bara skakade på huvudet och så sa hon så här, men vad är det då, är du med barn? Eller hon sa något sånt där. Och då blev jag ännu mer och började liksom näcka och började störtgråta. Och hon bara, nej men gud, alltså så här. Och så, så stod jag där i trappuppgången och grät i mammas famn, typ så. Sen kom jag inte ihåg så jättemycket mer förrän det liksom var dags för aborten. Och jag ska försöka att inte dra ut på det jättemycket liksom historien, för att då blir videon jättelång. Ni får gärna också skriva frågor eller vad som helst om ni undrar någonting, för jag har säkert glömt att ta med en massa saker och ja, så. I alla fall, jag kommer inte ihåg om man gör det via liksom, om man ringer till, jo men jo så var det. Och jag hörde av mig till gyn då såklart så fort som möjligt. Och berättade allting och jag vill göra abort. Och de är ju väldigt så här, är du säker? Och liksom, är det ditt beslut hit och dit? Men det var ju liksom, jag var ju skyddad. Men det hade inte funkat. Alltså jag hade kopparspiral, men den, det funkade inte. Jag blev gravid ändå, trots preventivmedel. I alla fall så bokade jag dit och får komma ganska fort, tror jag. Och då har jag skrivit, ja men precis, måndag 16 november 2015 klockan 08.30 står det gyn. Så att då var jag dit, för då är man på en koll först och liksom pratar och, alltså man gör inte, alltså första besöket så där gör man inte aborten direkt, utan de frågar så att man är säker på att de ska göra det och hit och dit. Och massa sånt där. Och då i alla fall, jag kommer inte ihåg om man får göra ett gravtest där också. Det får man säkert, och då var det också väldigt tydligt liksom. Men sen i alla fall så går man igenom liksom, ja men de frågar så att man är säker på sitt beslut och sådär. Och då sa jag det också, de bara, men liksom såhär, för de visste ju inte jag, från början att jag var skyddad. Så de var såhär, men att man ska vara försiktig och så. Då sa jag det, och jag bara, men jag har kopparspiral. Och då blev de så chockade, det kommer jag ihåg. De blev väldigt chockade, de bara, va? Och då funkar det inte typ så här. Jag bara, nej, alltså jag har kopparspiral och den har inte gått ut eller någonting, alltså den är färsk liksom. Det har jag koll på. Så att det är det också. Det här är ju inte att jag är oansvarig eller någonting, för att vissa kan säga, oj, jag tar dagen efter piller, eller oj, jag slarvar, jag har glömt p-piller, eller oj, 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 alltså så där. Och det tycker jag liksom, det är klart man ska ha rätt till abort, men det gäller ju såklart att vara liksom noga. Så alltså, vill man inte ha barn så ska man inte riskera och liksom, ja, ni förstår, abort är ju inte en preventiv metod liksom. I alla fall, men jag vet att hon blir chockad att jag har blivit gravid trots att jag hade spiral. Och då vet jag att hon sa, nu kommer jag inte ihåg, jag kan ha fel. Men jag har för mig, alltså det var väldigt liten risk att man blir det, för det är bland det säkraste. Och det är därför jag också hade kopparspiral, kan jag säga direkt. Det är för att den är den som har minst biverkning av alla preventivmedel, alltså förutom kondom då. Men för tjejer liksom, alltså p-piller kan man må väldigt skit av, och det är blodproppar, alltså det är inget bra. Och sen så här, ja men eftersom jag hade det här med viktuppgång och mitt mående och sådär, så vill jag ha så lite liksom hormoner, preventivmedel, allting. Alltså jag vill inte ha massa skit i mig liksom. Och då var det kopparspiral, för det är liksom naturligt, alltså det är, det finns inga biverkningar, eller biverkningar, det finns, alltså den är bland de säkraste, och de ger liksom inget, de är säkra och ofarliga liksom, alltså de har inga liksom biverkningar på det sättet. Så att det var därför också jag hade valt den. Och den funkade ju några år. Typ, ja, jag kommer inte ihåg exakt, men den skulle funka typ 2 eller 3 år till, vet jag, när jag blev gravid då. I alla fall, och då vet jag, som sagt, jag kan säga fel, men det var typ så här, hon bara, men gud, det är typ 0,05% på 10 000. Alltså det var någon så här väldigt liten procent som faktiskt blir gravida trots kopparspiral. Med alla preventivmedel, det är ju inte 100% säkra, men det här är ju liksom bland de säkraste. Sa hon. Så att hon bara, men gud, då, det snackar om alltså otur då, eftersom jag inte ville bli gravid. Annars liksom hade det ju varit bra, men jag, ja. Otur just för att jag var skyddad. Alltså det var det som kändes så dumt också. För att jag skulle, alltså jag är ju, jag, det är inte att jag är oansvarig. Det är det jag blev så ledsen, och det förklarar för mamma, fast det fattar ju dem också. Men det är inte att jag är oansvarig och liksom såhär, oj, jag blev gravid. Utan jag gör allting rätt, jag är skyddad, jag har spiral för att vara, alltså inte bli gravid. Och ändå lyckas jag bli gravid.
Så att det är liksom höjden av otur då eftersom jag inte ville bli gravid. Och så. Sen så vet jag att det är många som kanske försöker bli gravid och har jättesvårt eller inte kan. Så det är alltså så här, det låter så dumt att säga, åh jag blev gravid, vilken otur. Men just att jag var skyddad för att jag inte ville ha barn just där och då liksom så. Men blev gravid ändå. Så att ja. Så på det sättet var det ju liksom otur och det var sån liten liten liksom minimal risk att man faktiskt blir gravid på kopparspiral. Men jag blev en av dem. I alla fall till själva aborten. Åh gud, nu måste jag snabba på. Aborten, jag var ju där 16 november. Och 18 november klockan 8 så gjorde jag aborten. Så att det var bara en, 2 dagar senare då. Har jag skrivit så här fint som ni ser. Oj. Ja, abort. Ja, så 18 november 2015 klockan 08.00 så var det dags. Och då vet jag att Tobbe fyllde inte med, och det har vi, jag brukar inte reta honom, men jag kan ta upp det ibland, vad du var inte ens med när jag gjorde abort, typ säga sådär, det är ju dumt, men jag kommer inte ihåg, jag vet inte om det var att han jobbade, det var något sånt, han kunde inte, men han samtidigt som liksom såhär i efterhand, jo han kunde tagit ledigt, alltså såhär, men vi bestämde, alltså det, vi tjafsade lite och han var såhär, ah, jag hade väl inte jättebehov att han är med, det är ju inte en förlossning liksom, alltså så, så att mamma fyllde med vet jag. Och ja, och jag kan ju säga det, de undersöker ju så, och jag var i vecka 5, fick jag reda på. Och ni så, alltså, jag tror de flesta liksom är för abort, alltså just om man inte vill bli med, alltså ja. Jag är ju för abort just i den bemärkelsen att alla kvinnor ska ha rätt till sin egen kropp. Man ska kunna göra abort om man inte vill ha barn och på något sätt har blivit gravid ändå liksom. Det är en, alltså det är rätt bara. Det är ens egen, alltså ja, skitsamma. Men ni som kanske tänker såhär, men du tar bort ett barn. Nej, det är inte ett barn, och det förklarar de också. Det har inte hunnit blivit någonting. Alltså vecka 5, det är ett embryo som det heter. Den har inga känslor eller hjärna. Alltså det är ingenting. Det är liksom, det är ingenting. Alltså såhär, så att, alltså det här med att, jag vet inte när det blir barn, alltså när den utvecklar grejer och så, men jag var i vecka 5 och då är det bara ett embryo, vilket är, det är inte ett barn, det är inte ens en cell, det är ingenting, alltså det har inte blivit någonting. Så att nej, jag har inte dödat ett barn, utan det var ett embryo, det är ingenting än. Så att jag var ändå tidigt, jag vet inte riktigt så här i huvudet när man får, vilken vecka, till vilken vecka man får göra abort. Vecka 9, nej jag vet inte, jag ska inte gissa. Men jag var i vecka 5, så att det var ändå tidigt så. Och det jag vet är att, dels fick jag äta liksom värktabletter innan jag kom dit, men det jag vet är att, gud jag har, alltså det här var så länge sedan så jag kommer inte ihåg, men det jag vet eller i alla fall har för mig, det är att de stoppar upp piller i fiffi, alltså i vaginan, snippan, fiffilura, alltså ja, mellan benen liksom. Jag vet att de stoppar upp piller där, alltså som stolspiller fast i fiffi liksom. Och det enda jag kommer ihåg är att det är flera piller och att något piller ser ut som en mutter. Alltså att den är såhär, vad är det, 6 eller 8 hörn. Alltså, ah, en mutter liksom, vet jag. Och de stoppar upp den och det är ju inte skönt liksom så. Men det, ja, ah, de stoppar upp piller i fiffi. Sen så fick vi gå in i ett rum, jag och mamma, och då skulle jag vila där. Jag kommer inte ihåg hur lång tid, som sagt. Alltså jag kommer inte ihåg någonting, men jag vet att vi ligger i ett rum. Och ja, men man ska vila då för att de ska verka. De ska liksom stöta ut embryo, alltså stöta ut det som inte är någonting, alltså det är ju, ja men embryo, de ska stöta ut barnet, det är inte ett barn, i alla fall, så att man liksom, ja men får som mens bara typ, och ja men då skulle man ha de där pillerna i sig och ligga och vila typ med benen högt ett tag, och jag vet att jag somnade, vet jag, för att mamma, ja, märkte att jag somnade, och sen så kom väl sjuksköterskan in där igen, eller barnmorskan in där igen, och frågor och gick, sen så fick jag, ja men jag somnade till, sen så var det okej då att gå runt lite på sjukhuset, för det här är gamla sjukhus och så finns det nya sjukhus, det är så här olika byggnader, så vi går runt där lite och så, och hon sa liksom, jag kommer inte ihåg om hon sa att jag skulle gå på toa sen, jo jag tror att det var så att jag skulle gå på toa, det här var alltså en medicinsk abort heter det så, jag tror det, för kirurgisk abort det är ju när man har gått längre tror jag, rätta mig om jag har fel, jag tror att det här är, det heter medicinsk abort, jo det gör det, medicin, ja precis. Och då har jag för mig att det var så att efter någon timme, några timmar, jag vet inte, så skulle jag gå på toa och då förhoppningsvis så skulle det stötas ut då. Alltså man fick som mens liksom. Och jag vet att jag går på toa, men det enda jag kommer ihåg är att jag typ kissar ut tabletterna.
Och det här sa hon, det som är konstigt är, jag har sånt tydligt minne av, ja men jag blöder lite men inget märkvärdigt. Men att jag typ, alltså när jag går på toa så ramlar tabletterna ut och då blir det så här, oj verkade de inte? Alltså jag vet att tabletterna ramlar ut för jag ser ju den här muttern. Och ja, men sen så liksom får vi komma tillbaka och hon ska kolla läget och hit och ta test och allt vad det är. Och då förklarade det, hon bara, fast nej den kan ni omöjligt ha ramlat ut utan den ska liksom tas upp av kroppen typ. Jag bara, men jag, den ramlar ut, hon bara, fast nej. Och liksom, alltså vi hade en diskussion och jag är så säker på att jag ser den här muttern i toan. Men inte enligt henne, men ja, skitsamma, som sagt väldigt vaksam, men det kommer jag ihåg, att jag såg en mutter i toan. ja. Sen kommer jag inte ihåg så mycket mer. Jag vet att jag har ont, alltså som mensvärk och att jag blöder lite då för att ja, men det är det man ska göra. Sen kommer jag inte ihåg så mycket mer utan vi får väl åka hem sen och liksom jag vilar och liksom så. Inte så mycket mer än det vet jag. Sen så, jag tror jag skrev upp det också. Eller gjorde jag inte det? Jo men det tror jag gjorde. Nej men sen så liksom, sen var det back to normal när man ska säga. Alltså det tog en dag så där. Sen så hade jag ju lite, har jag för mig att jag hade lite och inte jätte, alltså vissa kan prata om att de blöder och har ont och sådär. För mig liksom, alltså jag kan inte minnas det. Jag vet att liksom, ja men jag blödde lite och hade mensvärk typ den dagen jag gjorde abort där. Men sen var det ganska lugnt har jag för mig. Men det är ju såklart olika. Sen har jag bara skrivit här den 14 december 2015. Alltså typ en månad efter då. Så skrev jag, står det här gyn 13.00, sätta in spiral. Så då sätter jag in en ny spiral då. Och då, ja men kontrollerar man allt så att det, ja, det ska ju liksom ut och läka och allt på det. Så att det, allt är borta liksom. Så de kollar ju det liksom det så. I alla fall. Och då har jag bokat tid då för att sätta in en ny spiral för att då inte bli gravid igen förhoppningsvis. Och den här gången så sätter jag in hormonspiral för att då visar det sig, de har sagt det mig hela tiden att kopparspiral är det säkraste. Att inte, det har inga hormoner och det är alltså biverkning, alltså det är väldigt naturligt och liksom bra men säkert. Men då när jag pratar om dem så säger det finns ett som är säkrare och det är hormonspiral. Men då är det ju som ni hör hormoner i, vilket vissa reagerar olika på så, men... Ja, men då bestämde jag mig för hormonspiral för att de håller i 5 år. Oftast egentligen 7 år, men man säger 5 år. Så de håller liksom i 5 år, vilket innebär att jag inte måste hålla någon koll. Oftast blir man av med mensen helt, vilket jag blev. Och liksom, ja men jag kom fram till att det var det liksom bästa. För jag vill inte äta massa piller. Och sen liksom, de andra måste man byta och det är liksom sånt där. Den här behöver jag inte hålla koll på för som 5 år liksom. Så att då satte jag in en hormonspiral och jag... Tror jag har nämnt det här förut, för jag har ju bytt nu ganska precis för en månad sedan så bytte jag till en ny hormonspiral. Och det är ju inte skönt. Och de säger det, har man inte fött barn så gör det jävligt ont. Jag vet att hon sa det, hon bara, det här kan göra fruktansvärt jävla ont, vet jag, sjuksköterska eller barnmorska säger. Jag bara, trevligt att veta liksom. Men ja, det gjorde väldigt ont. Och sen så den dagen har man så smärta, alltså jag hade så mensvärk och blödde lite grann bara. Men dagen efter så var det liksom lugnt, alltså... Och sen har det varit lugnt i 5 år liksom. Alltså jag kan få lite mensvärk någon gång per år liksom. Men annars helt utan mens. Inga liksom. Jag har inte märkt någonting så. Alltså, så att jag är väldigt nöjd måste jag ändå säga. Och som sagt, nu när jag spelar in det här så var det typ en månad sedan jag bytte till. Alltså det är samma hormonspiral men jag behövde sätta in en ny. För det hade gått ja, men lite över 5 år då. Då är det dags att byta liksom. Så jag precis satt in en ny. Och det var samma sak här. Det gjorde väldigt ont när de drog ut den ena. Det har jag redan berättat i någon video. Men det gjorde ont när de drog ut min gamla. För det kändes som den hade vuxit fast i fiffi typ. Men ja, sen satte de in en ny. Och jag blödde lite grann. Hade som mensvärk den dagen. Men som nu, ingenting liksom. Så jag måste, alltså vissa sen har jag pratat på jobbet med några... kollegor med en då, eller några, och de har sagt att de har testat spiral men att det inte funkar för dem, att de blödde och blödde och blödde, medan jag vet att många blir av med mensen helt och sådär, vilket jag, alltså det är ju olika, det är så olika, det är så individuellt för alla, men jag är så himla nöjd med hormonspiral. Det enda är liksom att ta ut och byta och sätta in en ny och sådär, alltså det här med insättningen, det gör jävligt ont, men samtidigt det tar några sekunder och sen är du skyddad i 5 år, då är det ingen mens, inga biverkningar, alltså såhär. Så jag är väldigt nöjd. Alltså jag har ju inte haft mens på... Nu blir det ja, 7 år någonting. Och nu blir jag väl utan i 5 år till då. Alltså så. Så att jag... Ja. Och då i alla fall så... Hormonspiral är ju bland det absolut säkraste. Jag har kollat massa med frågor också om barnmorskan. Och jag har pratat massa med dem. Och läst på och så. Så att det absolut, absolut säkraste i preventivmedelväg. Det är ju...
hormonspiral och p-stav. Det är de två absolut säkraste alternativen. Så att det, ja, nu ska jag väl förhoppningsvis inte bli gravid utan att jag själv vill det. Det var min, egentligen min aborthistoria. Så att jag har inte berättat det för er. Men 2015 då så blev jag gravid trots kopparspiral och gjorde en abort. Ja. Och nu är det 2021 och jag har precis, ganska precis bytt hormonspiral då. Och är väldigt nöjd med just hormonspiral. Om ni undrar någonting eller jag vet inte, så får ni gärna skriva där nere så svarar jag gärna det jag kommer ihåg. Sen som sagt, det är väldigt individuellt såklart. Och alla reagerar olika och hit och dit, men det vet ni redan. Men det var den här videon, nu har jag spelat in, och herregud, typ en halvtimme. Men jag kände ändå att det var mycket att säga, det som aborten och sen liksom när jag satte in nio och ja, you name it. I alla fall, nu ska jag avsluta. Det var min lilla storytime kanske. Jag får se vad jag döper den här till. Men nu vet ni det, jag har gjort en abort för länge sedan. Ja. Ni får ha det jättebra, så hörs vi i en annan video helt enkelt. Hej då!